Har du stött på våldsamma tjejer någon gång? Hallå? Tjena. Hallå. Ja, hallå ja. Har du stött på våldsamma tjejer? Anders S. Nilsson, jag känner inget behov av att sitta här och svara på dina frågor. Vadå? Här ser du en som har vunnit 13 mille va? Ja. Så jag behöver inte det här skitjobbet längre. hur många gånger har jag släpat mig hit? Suttit i den här jävla bänken. I kostym, strypsnara. Nu är det slut på det. Ja. Nu är det jag som går till Bahia. Men vad ska du göra? Vad ska du göra då? 13. Vamos a la playa. Vamos a la playa. Tack så mycket. Nej, du kan inte sluta det här nu. Varför det? För jag är färdig med den här skiten. Jag är färdig med dig. Du ska jag ge dig ett tips från coachen. Okej, en gångs skull. Pip pip pip. Kyss mig i röven. Jag behöver inte det här jobbet.